Uppåt brukar oftast vara grön då. Det var också bra skola. Låter han stänga en sväng. Säg att den här hissen kommer om... Den här hissen tar inte igen. Jag glömmer bort att den var den här hissen man ska byta ut om en månad för att den fastnar hela tiden. Just den här? Ja. Usch vad hemskt. Den är blingen här. Den är lite. Den är ojämn. Lite ojämn. Var det 6 och 8 till 5? Det är 6 vi är. Det finns en våning till låt där. Det är säkert någon vindsvåning. Oj. Vackert. Och då går det in för den här kommer en nudge. Går in. Kom. För den här kommer en nudge. Försöker jag göra. Gör inte det, men nudge inte hissen. Varför det? För den här, den fastnar då om man gör det. Gör det? Ja. Så gör inte det vad du heller gör. Hemskt. Den går i safe mode. Den stannar. För att det är något fel. Ska jag göra på utsidan av en treplanna? Ja. Gjorde du så för att den inte skulle fastna? Seriöst. Vill jag ha lite skoj här. Hallå? Hej, vänner.